sorry om jag förstör den arbetsplatsen. Just nu ser affärsplanen inte så jävla bra. Taggen, den är liksom så här. Tjena, tjena, nej, nej, farligen. Tack så mycket, hejdå, hejdå. Tjena, tjena. Jag står här i handduk här liksom och det på kontoret. Här har folk lunch. I want it that way. Welcome Sable! No code! Det vi ska göra är att vi ska övernatta på Noccos kontor. Vitamin Well, Nocco. Det är många företagare. Jag vet inte. Snack, bro. Det är en hel del. Runt på Snack, bro. We got Krillo Hansch in the game. It's Puffin. That's Gagalina. And we got the Grieve. The bartender. And Egger. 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 Sarms. And we got this spökjakt, konungen. Tjena, tjena. Tjena, tjena. En kebab, pirro, en original. Nej, det är en pepperoni. Ah, okej, okay. Förlåt. Vi ska vara här i en hel natt. Vi ska övernatta på Noccos kontor. Klockan är, vad är det nu? 17-någonting. 17.50, klockan är typ 18-tiden. Och vi ska vara här över en hel natt. Och jag har ingen aning om vad vi ska göra här i natten. Vi har hela kontoret för oss själva och det är ändå stort. Alltså det är väldigt stort. Vi har ju tillgång till allting. Alltså vi snackar gym, gaming, setup, allt möjligt. Vi har PlayStation här. Vi har en grej här. Det obligatoriska man måste göra innan man drar igång med sånt här. När man är på det här stället också speciellt. Det är ju att ta en burk här. Så jag känner, vilken blir det då? Det har blivit väldigt mycket Legend Soda senaste dagarna. Det är deras nya burk. Men jag tänker väl att vi... ja, vad fan ska jag ta? Fan, blir en päron. Det blir en pear! Skål på er! Alltså det läskiga med den här videon, det är att förmodligen alla som jobbar på Noccos och Vitamin Well allting kommer kolla på det. Vi får inte fjanta oss för mycket nu alltså. Sorry om jag förstör den här arbetsplatsen. Kolla här liksom, här har vi typ så här 30 kilo protein. Vi gör challenge. Den som kan trycka i sig 15 kilo fortast. Ja, ska jag göra det? Jag är på den. Ja, och just det. All right, så jag tänker att vi drar lite en tour. En run tour, house tour, kontors tour. Hur det ser ut på Noccos kontor. Här har vi receptionen, här kommer man in. Ja, massa mötesrum här. Jag kan säga att det här rummet, här hade jag mitt allra första möte med Linus Kalén. Var livrädd. Per lite i magen om jag säger så. Han är så stora biceps så jag blev rädd. Ännu ett mötesrum. Här kan man plinga och dinga och donga och sjunga. Och plinga och fånga. Jag måste sluta med orden. Här inne vill lampan inte fungera så vi går härifrån. Här har vi lite glassar. Lite bourbonglass, lite noccoglass. Jag tänker att vi tar nu. Direkt där. Jag tänker att jag kommer pröja igenom alla glassar här idag. Vi har lite kylskåp här, vi har allt från Barbells milkshake till aloe vera. Vi har Nocco, vi har Vitamin Well. Chuck, King Kong. Så naken man där borta, sånt kan också hända. Här kan man laga mat. Kasper kanske agerar bartender här, vad vet jag. Vi har toa, vi har boysen. Tjena. Nej men hej, hej. Ja, kan du svenska? Oh, excuse me. You know, sometimes I'm just so comfortable with living in Sweden. Ja, man kan gå på toa. Snyggt, Credo. Toa. Hallå. Tja. Vad gör du? Vad fan gör du? Vad händer? Här har vi Noccos... Här har allt möjligt, men nu är det massa drick som står och gömmer allting. Men här har vi liksom... Här har vi grabbarna. Allt möjligt här, jättemycket plingplong och mycket dingdong. Här har vi ett vardagsrum som man kan säga, chillhörna. Soffa, allt möjligt. Vi har en tv. Tavlor. Och vart är tavlan på mig, undrar jag. Det kommer inte någon. Tack för den. Nu har vi typ gått igenom övervåningen. Eller övervåningen. Ja, den här våningen. Hello sir. Hello. Are you gonna go down? Yeah. To the gaming room. Yeah. Du går ner till grottan. Häng med. Välkommen till grottan. Här nere är det allt från Billys, Noccokyl här också. Glöm inte att panta era burkar här. Här kan man gibba lite... Är det FIFA här? Ja, FIFA kan man... Vad händer? Vad gibbas? Vad gibbas? CSGO. Det är lite CSGO. Nice. Har du någon fusk ner allt eller? Ja. Ja. Vilket kör du? Idag tänker jag bara köra med Biopscript. Okej, okay, nice. Jag gillar det där oldschoolhack.exe. Det tycker jag är chill. Så här nere kommer vi gamea i grottan tror jag. Det blir mycket. Vi har ju två datorer här bakom också. Så här kan man gibba ifall man vill med. Här kan man gibba. Här tror jag till och med en streamingdator. Så här kan vi kanske gå live på Twitch eller vad fan vi kan. Jag tänker typ att jag... Den är Billys alltså. Jag klämmer en Billys. Jag har det Billys på... Nej alltså jag kan inte minnas senaste var. Vilka rekommenderar du? Är det original eller? Original är bäst. Original är bäst. Vad har vi tallrikar?
Perfekt. Kör vi här. Vi ska ändå vara typ 15 timmar ungefär. Så en övernattning på Nocco-kontoret. Fan, alltså vad ska vi göra här? Släng iväg DM och ni kommer på fest på Nocco-kontoret. Oh. Billis, Billis, Billis. Alltså jag är inte vegan längre så nu kan jag käka sånt där. Det här, senast jag käkade det här, det var typ DreamHack Summer typ 2012. Är det gott? Oh! Ja men det här är bra. Alltså Billis, det här är så jävla svettigt. Det är svett på en ny nivå. Är det favoriten? Mm. Nice. Vad är det för kanel på... Är det kanel? Åh, nu ser vi lite kanel. Och jävlar vad det luktar! Min favorit. Oh. That's great. Yeah, it's Daniel, it's a great. Yeah, yeah, yeah. Du bara står och klappar på kaggen där. Slamo! Hey, what the fuck? Oh, yeah. I said I'm feeling invisible. Barbers har sett en ny proteinbar som ska vara skitnice. Jag har testat den. Den är double bite grejen. Det är riktigt god. Jag har försökt leta efter den, men hittar inte den någonstans här. Men alltså, New York, vart har de alla bars alltså vanligtvis? Där ligger någon mint choklad. Här har vi de här. Strawberry, mint choklad. De vill inte jag ha. Nej, jag vill ha några nya. Det, jag tror det finns här inne. Va? Nej. Det är ju här. Nej. Det enda jag hörde inte var bakom receptionen. Men... Ja. Det gör det ändå. Okej, vi behöver till några nycklar. Jag vet inte ens, de leder dem in dit. Eller leder de hit kanske? Ja, ja. Nej, det är fan inte det. Det här funkar inte så heller. Eller? Jo. Där, oh! Oh! Jävlar, det är jävla par. Ej, vi är för fan två där i något. Vänta lite. Ser ni det? Jag ser. Det är lite tändväska vi har här, boys. Ska vi grilla lite burgers eller? Här har vi dem. Här har vi dem, boys. De blåa. De blåa är så fucking mycket. De blåa. Ja, fan. Skit här. Dan, har jag testat den? Nej. Fan, men bangers. Oh, jävlar vad god den var. Den här är helt sjuk. Jag har ätit alla bars på hela marknaden. Det här. Är det där? Ja. Jag vill testa den här glassen. Jag älskar hallonlakers. Ja, jag hatar det. Du hatar det? Private? Ja, exakt. Toapapper! Bara till dig, Debs. Nej, så mycket. Det är ju till mig också. Kan inte vi dela? Det kan. Ja, vi kan dela. Använda det tillsammans. Känn på den här, jag vet inte om ni kommer ihåg, men hur hård den här är. Mm. Så här ska den vara. Ja. Och min där hemma, den är helt så här mjuk och så här överanvänd liksom. Den här rackaren. Som jag testade min Nocco Blindest video. Typ 2000. Den är från typ 2000. Okej, okay, den är typ, den är 5 år gammal helt enkelt. Den smakar som ni gjorde. Den var ju gammal när jag drack den så. Jag släppte en ny video då. Så nu ska vi, måste vi boosta med lite vikten. Vad fan är det för youtuber som ser så jävla mycket reklam? Vad fan är det? En hel vecka bara vegansk mat. Inga burgare. That's alive. Ja, det är högkvarningen. Jag står upp och spelar. Alltså det här är helt. Är det knivrunda eller? Ja, det är knivrunda. Okej, vi sitter där gibbar, det är komparativ matchen, nu kör vi. CSGO, let's go. Jag vill att varenda en av er lyssnar på mig just nu. Ja, vi är här. Jävligt allvarligt. Just nu ser affärsplanen inte så jävla bra ut. Kaggen, den är liksom så här. Som en liten jävla pungkula. Ja, det är inte nice. Nej, den ska liksom vara så här. Som that. Som Cornelis, lite fett om kaggen och... So what's the problem? Yeah, we need food. Food is the problem. Yeah, Casper. Var ska vi få tag i maten? You know, you got online apps on your fucking phone. Online apps. Typ Uber Eats. Yeah, Uber Eats, great. A fucking app pro. Jag tycker vi jämför Foodora, Uber Eats med och Volt. De tre vi beställer samtidigt och kollar vem som gör det bäst och snabbast. Okay, a rating. Content creator, double big two, double big two. Volt, Uber Eats, Foodora. Så vi kommer beställa samma mat från samma restaurang från all från Volt, Uber Eats och Foodora. Kolla vem som gör det snabbast och sen får man heja på vem de man tror. Och vilka var för, alltså de som förlorar, de två, vad får de för straff? Åh fy fan, ja, vad säger vi? Jag vet inte. Vi har ju ett gym här nere. Jag känner ett stenhårt crossfitpass på 5 minuter. Jag går på Uber Eats. Och jag har sista rösten här. Alltså, det är trea. Nej, då kommer du korre för att göra det samma. Okej, okay, men då är det 5 minuter då eller 10? Det är 5 minuter. Okej, okay, och den som kommer att kvåa då? Ingenting för dem. Det är den sista. Den som kommer sist. Fuck! Alltså, fuck! Okej, okay. Alla upp på telefonerna. Vi har beställt samma burgare. På samma ställe. Nu kör vi. Flipping burger fick det bli. Nej, hey, vänta. Vänta, softa, jag har inte tryckt något. Beställ, tryck! Beställ! Vänta, min håller på att laddar. Kom igen nu. Kom igen.
Nej! Nej! 30 min, 30 min! Det gick inte att slutföra! Det var köra, det var fortsätta! Nej, that's vi har tockat! Kasper kör ju bäst! Oh my god, betala! Tagga krossning! Tagga krossning! Hämta ditt bankkort snabbt! Jag håller ditt bankkort! Uber Eats har funnit längst, de är mest etablerade. Oh my god, alltså vi vinner här, då är vi bjudna. That's it, vad vi gör. Vi åker och matar dem. Nu, den går igenom. Och den kommer komma 9.40. It's a victory! Jag kommer att köra crossfit. Ska vi ringa pansar och ben? Kom hit och bara köra med oss eller? Kommentera vad ni tror, vem som vinner. Volt eller Fedora, för vi vet ju att det är crossfit för er. Vänta, jag såg tiden. Du kan ha en chans mot dem. Jag drog det på cykeln, alltså han pumpar. Så det ska ni vara 9.40. Jag räknade ut så här, det blir 40, alltså 9. Ja. Vi har en chans. Vi är safe. Det blir bara 39. Tänkte alla när jag kom och cyklade nästan bara. Nej, men de kan ha fortfarande chans om man kommer till ett infett. Det som är roligt är att de är tight. Det är tre cyklar på raken. Men ni beräknade 21.40. Och vi har 21.39. Jag hade tänkt att jag ska gå ner och på något sätt få tag i Daniels lur och stänga av den så han inte har någon aning om när de är här. Daniel, kör lite King Kong. Han är på väg hit nu. Han är här när han kör, alltså. Han är här! Fucking man! Du är fett snabb, alltså. We actually ordered like three different companies. Fedora, Volt, and you did it. And you're the fastest one. Really? Yeah. From the same restaurant. You are Casper, yeah. Thanks. Thank you, man. 7 minuter öl, is it? Han hade moppe, det är ingen jävla cykel utan det är moppe. Fast det här ser bra ut. De här Flippin' Burgers, de är rankade etta i hela Sverige. Så det här är typ Sveriges bästa hamburgersang. Skåla för den och kör. Fast jag har aldrig käkat där, jag vet inte hur det är. Grejen är så här, nej, lyssna på det här. Den är på väg, spår din beställning i appen. Ej, vänta, va? Ej, det räcker. Det står att... Får vi också sån där notis? Ja. Ska vi också få det? Yes! Grejen är såhär, jag och Anton, vi beställde typ såhär 3-4 minuter efter alla. Ändå, och våran ska vara framme 21.40. Deras Fedora ska också vara framme 21.40. Exakt! Hej, ska vi gå och planera deras pass eller? Ja, vi gör det! Okej, jag går in på appen här, vi ser att Abdul kommer på cykel, står det här. Han är på väg, han är 5 minuter bort. 21.37, och det luktar vinst. Det luktar väldigt mycket vinst här. By the way, jag snodde Daniels lur här precis. Helt sjukt alltså. Vad sa du? Min lur. Jag har inte den, det är Linus hade den. Men jag hade ju min lur här. Linus höll ju i den och kollade vem som körde. Ja, Linus, du kollade ifall vem det var som körde och grej. Ja. Och jag hade 2 minuter bort. Tog du Garis lur? Ja, jag gömde den i receptionen. Hejsan! Uber Eats! Hejsan! Nej, men vad kul! Hej! Tjena! Nej, konungen! Så du har vunnit mot, vem har vunnit över? Fedora, har du vunnit över? Tack så mycket! Tack så mycket, hejdå! Tjena! Ja, ska vi käka eller? Vad är det? That's something! Och så försöker du få det på mig, äckliga jävel! Mer käka så får ni gå in och... Daniel, man, ja! Vänta! 20 min! Nej! Alltså, vi ska ringa direkt. Den säger sitter och knappar på någonting! 20 min, kom igen! Varför har du skrivit såhär? Abdul, det är lugnt, det kan komma en halvtimme. Jag la luren där borta i receptionen. Och jag hörde bara, ringningslura! Alltså, grejen, våra såg ju snyggare ut. Det här såg jättekingar ut. Det här var inte nice. Jag tyckte inte det här var nice. Fan kan du tycka den här var nice? Det var gott. Men jag menar, han har väl pissat i den här? Ja, jag hoppas det. Men våran var god. Jag hoppas verkligen att han har lagt en bajamaj. Jag tar typ 300 spänn på mig så börjar den. Det här var inte bra. Billys var fan godare. Ja, min Billys var godare än det. Det är det här. Det är typ gammal. Vänta, vänd upp den. Ja, men kolla mitt kött. Vänd upp den. Men Ken, han har ju pissat på den början. Kasper, kan inte du ta en tugga där? Kolla om det är samma. Nej, men fy fan. Alltså, vad är det här? Det ser ut som en veganbiffa. Alltså, Gorin, vi fick ändå en bra burgare. Kolla här. Fläckar, typ. Det är så små fläckar. Tentaklar. Min burgare. 300 spänn. Men vad fan! Tentaklarna är det. Vet du hur smaka balla alltså? Nej, jag kan inte äta det. Det var inte nice. Nej. Ring då. Det här kan inte vara kött. Det smakar inte kött. Nej. Nej, just det. Vänta. Ni hade ju redan Tushanka. Ja, ni hade ju Tushanka. Ja, ni hade ju det stod ju inte burger på, det stod ju en jävla Tushanka. Så ni har beställt jävla plant beef. Nu kom våran mat efter typ 45 minuter. Det första jag känner, påsen är iskall. Han kommer fram, jätteotrevligt bemötande. Fedora, 0 av 5 stjärnor.
Alltså om jag beställer någonting hemma, det är hos mig på kanske max 10 minuter. Här, han har tagit liksom 38 timmar på sig och åkt hit. Det är inte en jävla plant beef i alla fall. Det smakar för mycket kött. Mm. Alltså nu vet jag att man gör en hamburgare hemma. Tar man för mycket köttfärs, smakar bara köttfärs. Och de här tre burgarna, ingen pommes, ingen drick, ingenting. 450 spänn. Vad tycker ni om det? Ja. Grabbar i cardio, kom igen nu. Välkommen in grabbar. Jag måste veta, ni får visa när jag först ska. Ja, nej, ingen jävla PV, jag har Siberia i käften nu, jag är redo att köra nu. Jag som håller er pass idag. Det tar jag ställer här. Spaghetti trollen, är ni redo nu eller? Det första ni kommer köra är nackbrytare. Nej, jag ska göra. Ni där ska är köra. Squats. Okej, okay, så det kommer vara det är tre stationer och det kommer vara en på varje. Så ni kommer bara bytas om. 30 sekunder kommer ni köra och sen är det byte. Så det är 30 sekunder och det är ingen vila emellan. Vila ni får det när ni går från hit till nästa, ja, till nästa station. Första övningen är fucking squats med vikt på ryggen. Bam, ja, klart. Och ni ska bara squatta och squatta. Inga jävla vila i 5 sekunder uppe. Det är bara att köra hela tiden i 30 sek. Station nummer 2. Burpees, ner på marken. Armhävning ska ni göra. Upp. Hoppa, högt som fan. Exakt, i 30 sekunder. Ingen vila. Station nummer 3. Nu är vi i Åre och ska åka skidor. Nu kör vi, kör till Hans, Hasse. Du vet om det. Bam, bam, bam. 30 sekunder. Och när ni har gjort alla tre, ah nej alltså det är ingen vila. Vänta, och några här inne som inte gör denna workouten är missnöjda med det där kämpande, så läggs det på en minut. Nej. För då kan man ju bara lega annars. Det är bara för dem att lega. Inget fusk. Nu kör vi. Jag hade inte pallat det, så de är bra. Fan, vi borde kanske styra upp pass, alltså. Vi, fan, vi borde bra, styra upp boys. Boka in oss. Snyggt, jag gillar det. Bra. Ni gjorde det jävligt bra. Fan, och vad sån här vi har PT, alltså. Fan, vad lökig man blir. Det är bara att skylla på Fedora, alltså. Jävla Fedora, alltså. Jag vill att bli nyttra. Vi ska jaga den där snubben. All right, så vi mådde också efter vi har satt och skriker på dem. Linus mår inte så jättebra. Vi vet inte vart han tog vägen. Jag har hört bara, Linus! Och jävla, det är du. De här mina vänner. Grejen är Linus astma, jag förstår. Då kan det bli så där att det blir svårt att andas. Eller det blir så. Jag satt upp och svimmade. Nej, på riktigt. Ja. Jag kunde inte andas eller någonting. Är vi mår bra nu då? Alltså, det är som att andas. Men du är ovan. Skojar du? Jag ska duscha sen i CS. Ja, det är CS-gibb alltså. Ja. Och en Billis kanske. Inte Billis. Okej, jag ska ta en Billis. Är det en hydrate eller är det en refresh? Man vill ju refresha sig liksom. Varsågod, varsågod. Ja, till mig? Ja, det är... Jag vill inte ha. Ja, då är det till mig. Lite protein då? Vad väljer vi? Den? Hur fort tror du att jag sänker den på? Jag vill säga 5 sekunder faktiskt. 3, 2, 1. Den är nere. En dusch klar, nu ska vi se. En Billis klar. Jag står här i handduk här liksom och det... Tänk dig, här sitter folk och käkar lunch ut så här, mitt på dagen. Mikrar sin mat, du vet, här sitter folk och käkar. Här står vi halvnakna. Det här, vet du, det här är som en original pepperoni, eller vad? Ah! Åh! Vad fan, sjunger vi för opera eller vad gör? Jag la den i 2 min, ja, sen var jag inne och duscha. Ja, men skojar, 2 min, 2 år snarare. Nej, det var inne i 2 min. Mina barn, om ni vill bli stora så ta det här.
Kreatin funkar inte. Då kan du verkligen inte säga. Okej, nu säger jag bara så här. Spread the fucking hate in the comments. För han säger att inte kreatin funkar. På mig funkar det inte, det kanske funkar för andra. Kreatin är det fucking mest forskade kosttillskottet som finns. Nej, lyssna nu. Mat och proteinpulver. Och sen är det bara träna. Nej, nu låter du som någon jävla farsa. Innan den här... Svärt och skärta. Nu är det i alla fall dags för Gib. Nu är det ses Gib igen. Vi har... Vi har alla... Alla vi har tränat. Alla har tränat, alla förtjänar det här. Det blir nice. Välkommen ner. Tack så jättemycket. Vi mår och lever så alltså, jävla gott nu. En gång i månaden, vi borde typ fråga om vi kan komma hit och bara, du vet, här nere bara långt. Nu får du för fan lugna ner. Ja, ta direkta tagen när du kommer in där, okej? Okay? Jag kommer lägga två flashes över skiten, okej? Okay? Vi kör nu bara, kör nu, kör, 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 Det är testosteronrummet här inne. Vi torskade förra gamet, det är skit. Nu vinner vi på middagen här. Det är två, det är ingen snack om saker. Sen blir det en Bylles pizza efter det, så firar vi med en vinst. Ja, ja, ja! Bra liv, bra liv, bra liv. Jag ska bara kolla en grej snabbt här. Bra liv. Howdy. I want it that way. Yeah, damer och herrar, ja, herrar. Det är dags. Vad fuck säger du? Var inte du en kvinna eller? Det är dags för Nocco Blind Test. Klockan är 02.00 mitt i natten. Nu ska vi kolla hur duktig ni egentligen är på alla Nocco-smaker. Inte alla dock, tyvärr inte. Vi kommer köra 10 olika smaker. Du sa precis 18. 18. Så det är 10 burkar vi kommer köra. För ja, det finns ju typ, jag tror över 20 Nocco någonting. Men vi har shotglas som jag kommer servera alla. Vet du det, Nocco säger. Och det är bara 10 Nocco som får plats för de glasen vi har. Jag har papper upp hemma. Ni alla kommer få varsitt shotglas. Och sen ska ni skriva på från ett. Får man ta upp och kolla sen skriva? Du får bara se färgen. Alltså du får absolut inte se färgen. Jag måste bara fråga. Du är ju ändå ledaren här. Vem tror du faktiskt kommer ha för sig? Alla är väldigt kaxiga med att de kommer säga rätt här. Vem tror du har druckit mest Nocco här? Jag tror absolut Theo. Theo har druckit mest Nocco av alla här om man bortser från mig. Eller han kanske druckit mer än annars också, men ska vi helt ärlig. Jag tror Theo, han är... Du säger att du kommer sätta det här. Ja, jag tror det. Du tror det? Yes. Okej, Cornelius? Nej. Jag tror inte att ni satt där. Du är också väldigt så här, jag kan det här bra. Jag känner ju efter första drinktävlingen. Då smakar jag rätt ganska mycket. Jag kommer ju bara säga så här, jag kommer göra det smarta draget här då. Jag kommer hämta vatten. Nej, det får du inte. Jag känner lite så här, Ernst är lite av en karaktärsälskare och han har ju koll på smaken och så vidare. Aromen också. Aromer, förlåt, jag glömde det fina ordet där. Så jag tror ju på Theo och Ernst. Någonstans där kommer det toppa. Jag tror de här klanskallarna inte har ett jävla koll på något skit. Okej, okay, men jag ska vara helt ärlig. Jag tror jag kommer sätta igen så många. Okej. Okay. När jag körde min Nocco blindfold-grej, det svåraste av allt, det var alla tropiska smaker. För när det är blindfolded, och när man inte dricker ur burken, då är det en helt annan grej att dricka det. Så det vi kommer köra på, vi kommer köra persikan, vi kör en koffeinfri Caribbean, vi kör tropical, vi kör karnevalen och vi kör... Först ut är en favorit från min sida. Passionen? Nej, inte passion. Persikan. Ja, ni är här nu. Nu är vi här, okej? Okay? Det är bara att dricka. Kom igen. Jävlar, vänta. Nej, för fan vad det här är läskigt. Helvete vad svårt. Helvete. Alla kan ta av sig och skriva. Absolut inte kolla på grannen. Helvete vad svårt. Vänta. Nej, jag vet. Det där var ganska... Runda ett. Dom. Nummer två kommer vara persen. Och den här är väldigt lik persikan, tycker jag i alla fall. Så det här kommer förvirra dem helt. All right, mina elever. Alltså, runda två. Varsågod och drick. Okej, okay, what the fuck? Alltså. Nej, den här. Den här finns inte ens. Den här finns ju bara. Nej, jag vet, jag vet exakt. Jag vet. Yes. Nej, men jag ser på sträck. Watch me whip. Han är så glad. Han är så glad. Har ni skrivit klart? Ja. Fan! Fan! Antingen är min, den min tvåa. Det första. Okej, för att förvirra dem ännu mer. Nu har jag skaffat den här karnevalen. Också en tropisk smak. Varsågod och drick, mina elever. Oh, what the fuck? Ja, det här. Den här smakar exakt som de tre innan. Nej, jag vet. Jo, det är. Vad ska jag skriva på jo, här? Jo, att man måste skölja och köpa den. Kom inte ta den här. Man trycker åt. Ja, men var inte ni som var så jävla kaxiga? Jag var väldigt kaxiga innan, va? Men nu vart det, ja. Vad ska jag skriva? Det finns ingen som smakar så här. Den här har du druckit en annan gång. Alla ni här har druckit den. Alla ni, alla som jag var med. Vi har alla väl fan druckit något på. Ja. Nej, på
faktiskt. Nej, jag måste säga mitt svar. Tillar. Okej. Nu. Kolla inte då. Fan, nej, bort med. Nej, men måste han så länge. Ja, bort med er. Fan, just det. Vad gör du, din jävla icke? Nej, men mössan. Nu för att knasa till dem enormt mycket mer i huvudet. Vi kommer köra Tropical. Nej, alltså, det här är som att man går in till ett jävla matteprov, man vet att man torskar. Det smakar ju precis som innan. Det gör det. Nej, alltså det är, Samuel, det här är svårt. Ja, men vad trodde ni att det var lättare? Jag sa ju från början. Nej, alltså nu alltså. Vad fuck är det här? Vem fan är som andan? Men jag är täppt i näsa, jag försöker känna lite jävla doft. Jag kan säga så här, det här ska bli så jävla intressant att gå igenom alla resultat. Jag tycker inte att visa. Nej. Men det här är som ett prov man har pluggat, eller som man inte har pluggat till. Och bara, man vet att man går in och man kommer få F. Ja, då drar ni massan. Och tyst med det. De är så helt dumma i huvudet alltså. De har skrivit Melon Crush, Ice Soda och grejer. Man bara, jag trodde att det här var Miami. Jag vet inte varför. Nu ska vi kolla på långtråd. Vad är vi här? Jag hörde honom. Är Gucci Versace? Jag är förmögen. Nej, hur går alla luktar likadant, jag fattar inte. Jag fattar inte. Nej. Jo, allt luktar likadant. Vad är det? Jävla smaklökar är förstörda. Jag tror också mina är förstörda, Samuel. Nej, men den här smakar jätteannorlunda. Nej, det gör det inte. Alltså, jag känner ingenting. Men det här är någon favorit. Nej, alltså jag fattar inte vad det här är. Alltså. Samuel, när du gjorde det här, vad fick du? Jag fick alltså rätt okej. Okay. Jävlar, det här kan ju vara... Fan, jag tror jag vet. Nej, jag vet inte vad ni heter. Men kan man skriva typ... Alltså ish, så att ni kopplar. Om man inte kan namnet exakt. Nej. Jag har dyslexi, tänker jag. Ja, det tror jag. Why you always in the mood? Det här är Fortnite-dans, men okej. Okay. Jag tycker att den här och Blueberry är lika. Ja, då är vi tillbaka. Runda nummer 6. Bira-ba-ba-ra-pop. Kan du vara tyst? Drick. Alltså jag känner inte smak längre, Samuel. Nej, inte heller. Alltså, jag gjorde 20 smaker någonting. Ja, men hur då? Snälla, säg. Men bro, det här smakar som exakt inte. Oh, jag vet vilken här är. Yes! Jag vet exakt vilken här är. Och jag är så glad. Thank you, Lord Jesus Christ. Allt smakar, alltså samma sak. Okej, jag tror jag vet också. Boom. Jag är så less på varje gång jag kör med blindfolds. Alla bara, Linus fuskar, han ser igenom. Jag ser lysmaskar. Den här har de skrivit på några andra. Den här ska vi ta nu. Nu flyger vi in här igen. Åh, fan alltså. Alltså jag har haft covid-19 för några månader sedan. Jag har fortfarande inte, nej men jag har typ ingen luktsinne. Eller små. Lyssna hur låt som en trumpet. Nej, jag säger bara det. De ser hon serverar. Jag kan den här, helvete, men jag har skrivit den innan. Så vad fan? Jag har aldrig gjort det. Kan man skriva dubbelt? Ja, det får man. Ja, det får man. Ja, men då kommer en av dem bli fel. Men fan! Det är exakt. Och så låser vi in svaret där. Ja. Och jag vill se en Fortnite-dans av Samuel. Vi kör Melon Crush, för den har några skrivit innan också. Så jag tänker så här, bara bra. Allt är där, jag aldrig ger dig. Jag ger dig min morgon. Och jag ger dig min kaka. Ja, grabbar, nu är det dags för runda. Vad fan är det här? Nej, jag vet vilken här jag har skrivit det. Kom fram. Fan! Jag kommer ha den här rätt. Nej, jag behöver bara lyfta, jag vet inte det. Ja. Där hör jag dig, skratta. Det här är den mest starka smaken jag har. Faktiskt. Ja, jag vet. Men jag har skrivit den innan. Fuck. Ja, det skiter jag i, för jag har rätt på den här. Ja, jag skriver nu. Kolla på den här. Ja, den här borde vara rätt. Nej. Alltså det här smakade... Alltså jag måste bara... Idra till fjällen. Fest hela kvällen. Och glider i Nu är det dags för en riktig klassiker. Den här borde de sätta, tycker jag. Har du det? Nej! Det var bara en macka med på sig. Lite skvätt i frallan och fisk och rämmar. Varför finns det ugna och varför finns det? Vad fan är det som händer? Boys, det är bara att köra. Alltså nej, alla smakar lite. Okej, jag kan säga så här. Det här är näst sista rundan. Så ni ska höra Ernst jävla smaskande. Nej, alltså. Barn jävla muffin, utom klanerna. Barn jävla muffin. Hade de det? Nej, de är en macka med sig. Skvätt i brallan och fisk och rämmull. Man märker att ni har fått i koffein, och det är skitkul att se. Alltså, allt är suddigt för mig. Det här är ju farligt. Men vad fan gör du ut härifrån? Den sista vi kommer köra på är Caribbean. Och vi kör en koffeinfri. Smakar likadant som den med koffein.
Vad fan, det här luktar ju fris som ni börjar med. Det är sista dagen här, nu kör vi! Har du typ tagit ballen i det här eller? Jag vet vilken det är. Om inte jag har ett rätt, alltså jag har skrivit, alltså ser ni hur många är samma jag har skrivit? Ring och rösta på mig, 099-128-128. Nu ska vi rätta era slutresultat här. Så jag tycker att vi börjar och bidrar upp resultatet här. Och då kan jag säga så här, att det första, nummer ett, så var det rätta. Persika. Yes! Liten fiss helvete! Det var god jag skrev persika som inte var den. Nummer två så har vi... Passion! Ja! Men tio på riktigt! Nummer tre! Vänta! Nej, jag har fel. Ja! Carnival! Fuck! Viktigt, det är ett poäng jag kommer in. Okej, på nummer fyra så har vi... Tropical! Yes! Yes! Jag skrev cola liksom. Cola? Kasper, var det du som skrev iSoda på typ karnivalen? Ja. Nummer fem. Alltså om jag är... fucking Blueberry! Jag såg det här för bra alltså! Nummer sex. Miami! Jag såg det. Nummer sex. Vad fan, jag har ju skrivit legend på två. Alltså helvete. Nummer... sju! iSoda! Åh, så baba har jag! Jag har fel där också, jag var två rätt hittills. Nummer åtta! Melon Crash! Yeah! Hade någon fel på det? Hade någon fel på det? Nian! Säg Baron bara! Säg bara Baron! Baron! Okej! Och the last one! Caribbean! Koffeinfri eller? Fuck! Men det spelar ingen roll. Men det är bara koffeinfri. Ja, okej, bra. Nej men alltså, du hade fått rätt om du skrev det. Men jag trodde bara du skrev. Så där är alla rätt. Och nu vet alla räknar ut. That's... Jag har mitt. That's har ett rätt. Linus? Fem rätt. Fyra. Fem? Jag har tre. Det är det jag har. Fem! Så ni båda fem? Vänta. Nej, en stor applåd till Kasper och Gar. Det var svårare än vad ni förväntade, eller hur? Det var mycket svårare. Allt smakar likadant, jag får panik. Ja, men grejen är, om ni smakar i burk, då kommer ni bara wow, what the fuck, hur fan kunde jag säga det här? Men sen är det vissa som man känner typ på eftersmaken och det, så var det såhär, det står mellan två stycken. Och så blir det, det är 50-50 egentligen. Ja, men jag är stolt över vår insats. Ja, men ni gjorde det bra, det var kul. Det var kul att hosta det här programmet. Vi syns! Episod nummer två. Vi satt i soffan, jag och Theodor, och skulle driva om lite så här spökgrejer. Så kommer Samuel och Kasper in, sätter sig i soffan, och vi hörde ett pip lite tidigare så här. Så jag bara, men kan du inte få det att låta som ett pip igen? Och den här vojen som står här var helt avstängd. Och den startade. Från ingenstans så hör vi det här. Och så börjar den lysa. Man måste trycka på den för att den ska... Nej, alltså, fuck mitt hjärta. Fucking panik, alltså jag lade ner den. Jag lubbar också nu. Vi gjorde det här bara för skojs skull, vi hade ingenting att göra. Alltså klockan är liksom, vad är den, typ 20 över... Den är 3:30. Och vi hade bara tråkigt och bara, vad fan, vi kan bara matcha runt lite. Bror, det hände mer på Nocco-kontoret än vad det fucking hände i på pressgården. Jag sitter på toa där borta, Theodor och Linus sitter i soffan där. Och Linus bara, kan du göra något ljud? Och så bara hör man hur det bara flyger in någonting i receptionen. Bara går vi hit, bara ser vi att det ligger en... det ligger en tidning här. Alltså den låg inte typ... Där, alltså så här långt ut. Ja men någon har ju kastat in den här. Ja, men vem fan får brev 0300 mitt i natten? Vilken jävla brev börjar jobba? Precis när vi sa. Vilken jävla brev börjar jobba då? Vad han för OB? Nej, jag tror man kan jobba som brevbärare då. Man levererar på oss klockan 4. Ja, för att det ska finnas här på morgonen. Men det läskiga är att det händer exakt när Linus har ställt den här frågan. Det finns ju en liten så här app, någon så här ghost hunter grej. Och grej, jag tror inte på den appen, men vi gjorde det bara för att typ skrämma upp oss själva lite och bara sitta och latcha. Och när vi började använda den så började jag göra så konstiga ljud. Och precis efter det började det pipa och vojen och... Nej, jag vet inte fan, så nu... Det är allt låst, det kan inte komma in om jävla punda eller något. Så grejen är, man ska kunna ha så här. Och när man ska kunna få någon närvaro så kommer det upp. Och då kan den alltså ge så här konstiga ljud eller... Jag vet inte riktigt hur det funkar. Det är antagligen bara någon lall. Men det, jag vet inte, för det kan ha med att göra. Man skrämmer upp sig själva, då kanske... Ja, det här jävla vojjäveln skrämde skiten. Skulle du kunna komma och kommunicera lite med oss igen? Vi ber om ursäkt om vi kanske sprang ifrån dig lite snabbt, men vi blev lite skraja bara. Förut gick den igång skitsnabbt. Vad står det att det fanns en närvaro? Nu händer ingenting. Alltid när det är en övernattning, då ska du alltid börja... Ja, du ska alltid bli så här skrämd och grej. Hör du det? Jag hörde det. Ja.
Det var så här. Ja, jag hörde också. Jag fick gå så. Ja, jag hörde också. Så jävla gåsar. Nej, alltså, det kan ju vara de som skriker där nere. Nej, men det lät där. Ja, jag vet, men det kan vara de. Hörde du det? Ja, hörde. Det var två gånger, det var så här. För det står så här, svag signal, närvaro, aktiverad. Hur många personer är i rummet just nu? What the fuck? Det där var ju dom. Dörren! Fick du den? Jag såg gasen. Dörren! Fuck you! Nej, Daniel! Nej, ingen hemskämt! Jag har fucking panik! Det här var Cornelius. Såg du det? Nej, jag såg inte. Var det Cornelius och Daniel? Jag skakar som en jävla utavare. Jag håller på att skydda. Mina ben var vibrerade. Rakt i mitt baseballträ! Jag har aldrig blivit så rädd. Alltså... Det var fan långt där också. Nej, det var inte. Nej, det var inte mörkt. Nej. Nej, alltså mammas död. Alltså ej, jag kommer börja veva honom. Alltså, nej, jag kan inte ta det här. Hallå? Händer, är det Gibb? Vänta, är du med Corre där nere? Ja. Kan du sätta på högtalare? Corre, hör du mig? Vänta. Vänta, vad hör du här? Ja, be han ta honom snabbt. Kan de alla bara komma upp och kolla på fötter? Nej, vänta, ja, de ska komma, vänta. Hallå, det är allvarligt alltså. Jag slog sönder min fot när jag hoppade. Hallå, hör ni mig? Ja, jag har haft. Ja, kan ni svära på alltså era liv och era morse och era farse att ni inte har prankat oss med något? Alltså öppnat dörren och stängt den. Mannen, alltså vi... Nej, lyssna nu. Mauri har 730k på 2 dagar. Jag skiter i, kan ni svära på er fucking föräldrar? Kom upp och kolla på footagen, kom. Nej, det är korre. Vi har det på nej. Okej, okay. Om ni prankar oss, jävlar om ni prankar oss rejält. Kan ni bara säga om det var ni eller inte? Jag bara vi vet har gjort ett skit. Jag ser på din jag vet inte vad ni gör. Korre, han är så jävla glad. Det är ingen annan i det här. Nej, det är korre. Kan det vara någon annan i vårt trapphus? Nej, inte där. Inte. Nej, alltså lyssna nu, den där dörren. Nej, det var det äckligaste jag var med om. Nej, jag såg mitt liv. Och gå igenom på en sekund där. Alltså jag bara, nu dör jag. Känns som du skämtar det. Vi är så fucking bra! Alltså vi är så i er. Jag kan läsa tankar om mina. Jag såg på dig och bara... Alltså jag kunde inte hålla minen. Men du, alltså jag garvade. Jag tänkte bara, det är någon jävla ambassadör som är här och... Jag skrämma livet ut. Nej, men Gemma såg på Corre, fan kunde inte... Jag tänkte jag bara, fan vad de sitter och degar där uppe. Ja, nej, alltså jag orkar inte. Min kropp klarar inte av såna här grejer. Jag gillar inte på dem. Jag är på... Alltså, nej, mina ben! Klockan är 05:11. Vi spelar nyss ett game. Dads dator, fucker, vi förlorar. Jag är jättetiltad. Jag blir längre om jag så. Nu har vi varit på kontoret här sen... Fem. Ja, sen 5. Så sen 17. Och nu är det är 12 timmar. Dads på bajs nu, klockan är 05:12. Ja, nej, alltså nu... Nu börjar man må sådär. Ja, här har vi vardagsrummet liksom. Här hänger vi. Ska vi kolla på honom, nice? Ja, sen få lite fucking hoopen. Okej, okay, vilken film kollar vi på? Robin Hood! Bariba, 06:30, det är Cardiff. Det är bara jag här som är lite pigg. Jag har försökt städa lite här runt omkring. Men just nu så... Alltså jag tror vi är med som inte har sovit. Jag har inte sovit än. Var det Theo? Theo har färgat. Han och Linus har åkt. Boys, nu är det dags för frukost. Nu är det gröt, kasin. Bär. Alltså det kommer ju börja in folk som jobbar här om typ en halvtimme. Det börjar in lite folk hit nu. Det är en på gymmet och det är en i receptionen nu som har kommit hit. Ja, de känns blodsprängda. Ja, det är de inte. Nej, men de känns. Right. Mina ögon alltså. Man är inte kingen nu, det kan jag säga. Eller är man kingen? Jag är inte kingen. Nej, alltså jag räknar lite på det. Jag tror jag käkar typ 5000 kalorier då. Nej, mer alltså. Ja, jag skulle nästan vilja satsa mot typ mot 7000 alltså. Alltså jag käkar så mycket Billys. Alltså Billys spam pizza, det är helt sjukt. Jag ska käka pongbuffé förut också. 3 tallrikar. Ja, och en hamburgare som jag beställde också. Ja, och massa bars.
Barbell Shake. Det är nice i alla fall. Fan vad kul att vi har gjort det här i alla fall. Ja, det, alltså, det här var jätterandom. Tänkte fan vad kul. Vi kör. Nu har vi spenderat en hel natt på Noccos kontor. Kul grej. Så vi levde fan som konungar inne. Ska inte ljuga. Det var som ett lyxigt internetcafé liksom. Ja, fast bara för oss, liksom. Du bara kör ändå. Ja, men okej då. Vad fan. Sista dusch. Fan. Tack så fan för att du kollade på videon. Glöm inte att lämna en fet jävla tumme upp. Oj, nu är det visst grönt och nu måste vi åka. Oop. Glöm inte att subscriba på kanalen om ni är nya. Och skriv jättegärna ett ställe vi ska överrata på i nästa video. Det är ringklockan, det är Kingsson-klockan. Glöm inte att prenumerera på min kanal. Åh, oh, jävlar. Det här, ja, men det är sånt som händer. Det är tufft ibland, så är det. Nu babblar jag för mycket. Samba vet på Instagram, by the way. Pling plong, motherfucking Kingsson, ding dong, pling plong, pling plong. Wow, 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 ba, ba, ba.